Hallå där! hörni, det blev inte så hemskt lång tid emellan de här videorna, nej. Jag har gått här hemma nu en stund och eh, varit i min lilla värld och kände att jag behövde berätta om de senaste dustarna som min familj har haft med vården. Och eh, jag tror att det är väldigt många som kan känna igen sig i det är eh, på olika sätt, men anledningen till varför vi berättar om det, det är också hur multidimensionellt krävande det är som ljusarbetare att ta de här dusterna. Och eh, jag benämner nog den här videon eh, att vara orädd när det gäller. Därför att det är det som väldigt många av oss behöver vara i det här läget där, och de situationerna som vi ställs inför. Och jag tänkte att jag skulle börja en liten liksom, bakgrund i vad det är jag har för bakgrund i att liksom, möta mina rädslor och vara i situationer som är extremt obekväma, där jag behöver ta väldigt, väldigt speciella beslut och eh, vara väldigt närvarande. Eh, och eh, ja, Helt enkelt eh, det som man behöver göra när man är i väldigt akuta situationer, först och främst. Vi kommer till den här vårddelen om en liten, liten stund. Men om vi säger så här, jag har ju en bakgrund som musik och eventarrangör. Och för väldigt många så är det en bild som är att, ja, ja men du planerar lite evenemang och sen så säljer du lite biljetter. Och sen så är det inte så mycket mer med det. Träffa lite artister och hej då. Eller hur? Det är så enkelt, eller hur? Ja. Uh, nej, inte riktigt. Jag ska inte göra en lång harang om vad det är att vara musik och eventarrangör, men jag ska berätta om en del, en del av det som väldigt många inte känner till och som inte kan liksom riktigt föreställa sig hur eh, viktig den delen är. Och nu i den här videon ska jag försöka att inte säga 'liksom' så himla mycket. Jag ber om ursäkt för det i förra videon. När jag lyssnade på det själv så bara, <laughs> 'Tyst Karin!' Um, så jag ska försöka att vara bättre på det idag. Men i alla fall, så vad är då den här delen jag menar? Jo, men det är att vara väldigt påläst om säkerhetsrutinerna, om vad det är som gäller, om det är någonting som går fel, att ha planerat för de potentiella riskerna som finns för ett evenemang och att ha vidta förebyggande åtgärder i så lång utsträckning som det går och ha ett så bra och in, välinformerat team som möjligt. Och naturligtvis är det här någonting som är eh, anpassat efter storlek på evenemang. Men för många tror jag idag som går på evenemang, så förstår man att det är väldigt stort säkerhetspådrag. Man kanske inte förstår eh, vad som specifikt görs, eh, men att man förstår att det krävs mycket säkerhet kring evenemang idag och det gjorde det även för 5-6 år sedan när jag var väldigt, väldigt aktiv och hade ansvar för ett väldigt stort evenemang. Vi snackade tiotusentals människor, jag tror 40 000 drygt på de dagarna som vi hade det evenemanget och vi hade hjälp av de bästa i Sverige på evenemangssäkerhet i planeringen och utförandet av det här evenemanget, och det kände jag ju var fantastiskt stort, det var en av mina gamla lärare från den utbildningen som jag gick, som var ansvarig, så jag tyckte att det var fantastiskt kul och väldigt lärorikt. Men det finns ju exempel på att hur mycket man än planerar, hur mycket man än förbereder en befolkning på vad det är som ska hända och alla liksom, avspärrningar och alla vidtagna åtgärder som man behöver göra, så finns det fortfarande saker som kan gå snett. Och jag minns en situation eh, vid ett av de här stora evenemangen som jag har ansvar för, eh, där jag står och pratar med en person ute på torget, alltså evenemangsplatsen där vi har stor scen och vi, det är relativt öppet, vi har fortfarande spärrat av de flesta vägarna så att man inte ska kunna ta sig in på området. Men jag, jag tittar ut eh, mot ena hörnet av det här torget och jag ser hur en lastbil är på väg in i folkmassan. Och då tänker man ju, alltså så här är det ju, att när du är ansvarig för ett evenemang, du har inte tid för att vara rädd. Det går inte, du kan inte gå in i det, utan du måste kunna separera dina personliga reaktioner mot det som du egentligen behöver göra. Det vill säga att jag tänker att det är det som poliser och militärer och alla sådana människor gör. Så att jag ser ju den här lastbilen. Jag, ser den och jag börjar gå mot den. Jag tror inte ens att jag säger till den här personen som jag är i konversation med att jag måste gå, utan jag bara går därför att jag ser att det här måste tas itu med nu. Och jag säger på intercom någonting i stil med att vi har en lastbil på väg in ifrån det och det hörnet. Ehm, och jag tvekar inte. Jag går rakt igenom folkmassan mot den här lastbilen och bara <laughs> Liksom, <laughs> så fasen heller att du ska igenom här! Backa! Så här. Eh, och den kom ju inte med någon stor fart, naturligtvis hade den gjort det hade jag väl inte gått rakt emot den, riktigt så dum i huvudet tror jag inte att jag är, men jag förstod ju väldigt, väldigt instinktivt att det här måste jag stoppa, det finns ingenting som, liksom, vi kan inte släppa igenom den här oavsett så. Och hur den hade tagit sig dit, det förstår jag fortfarande inte, för vi hade vägbommar precis där, så jag förstår inte hur den har tagits in. Men det var i alla fall en av torghandlarna då som hade fått för sig att den skulle in och göra någonting. Vad förstår jag inte, därför att vi hade ju spärrat av hela området och vi hade ju byggt en stor scen där den personen vanligtvis står. Och den var väl medveten om vad det var som för sig gick de här dagarna, för det var ett återkommande evenemang dessutom. Jag fattar inte hur det där gick till. Men i alla fall, jag går dit, säger ”fetglöm”, backa, liksom ställa mig framför lastbilen och bara ”det här accepterar jag inte, du måste liksom, bort”. Äh, så. Och äh, när jag vänder mig om så ser jag att jag har fem stycken ordningsvakter som står på rad bakom mig som en vägg. Och så säger de så här, ”vi hade inte rört på oss”, så säger de. Och jag bara ”tack, schysst, bra, great!” Så, eh, och det är ju en sån där situation när man bara agerar, man ser någonting, måste agera och gör det helt ut, alltså rädsla finns inte, och du har inte utrymme för det, utan du är ansvarig för 40 000 människor nu, du kan inte... <laughs> Lilla jag räknas inte i den situationen, naturligtvis är det så, att det gör, men, men alltså så. Eh, och eh, ja, det är en sån där situation som jag aldrig kommer att glömma, att det var verkligen sådär ybertydligt att det här behöver det göras någonting och man behöver re reagera på icke-rädsla, så att säga, utan eh, action och eh, vara väldigt tydlig i vad det är som gäller. Och det gick bra, det där evenemanget gick jättebra annars, men det är ju sådana situationer som gör att man eh, verkligen känner att... Nej, med var musik och evenemang är, det kommer ganska mycket ansvar med det. Så där, lite eh, klackspark, sådär. Ganska mycket ansvar. Um, Sen hade jag en annan situation en gång. Då var jag inte ansvarig för evenemanget, men jag var ansvarig för de deltagande talarna i evenemanget. Och det var som ett, ja, men det var ett som seminarium, typ, som sändes live på stora kanaler. Och det skulle vara olika typer av föreläsningar, webinars och diskussioner, paneldiskussioner och sånt där. Och det var stora, stora namn. Det var en hel del politiska namn i det läget och det var även människor som levde under hot som skulle tala under det evenemanget. Och jag hade ansvar för de som skulle tala. Och i det läget så behövs det otroligt mycket planering också inför ett sånt evenemang, även om vi inte hade jättestor publik på plats. Vi kanske hade, jag minns inte, mellan 500 och 700 kanske, liksom, samtidigt så, sen så kom det ju och gick människor, för det var som ett seminarieupplägg, så att det var, ja, men någonting åt det hållet. Men eh, i det läget när det är människor som lever under hot så behöver vi ju ha olika typer av vägar att kunna eh, transportera dem därifrån snabbt. Det behöver finnas rutiner. Alla ska veta vem som gör vad och vem som är ansvarig för vad i de lägena. Precis som i varje evenemang naturligtvis, men i det här läget så behöver man vara eh, väldigt medveten om att saker och ting behöver gå snabbt. Snabba beslutsprocesser och eh, snabb action helt enkelt. Nu hände det ingenting, den, det som var så att vi behövde evakuera någon, någon eller någonting. Men det som hände var ju att riskanalysen innan var ju att försöka se olika typer av um, jag vill säga escape, jag kan inte hitta svenska ordet, men olika vägar för hur man ska kunna transportera de här människorna utan att få någon som uh, jagar efter eller som kan komma och se var de ska någonstans. Så att i det här läget, så jag kan ju inte säga var det var någonstans, men, men då fick jag genomgång uh, av ansvariga människor på området av ol alltså olika eh, tunnlar <laughs> under marken och under byggnader för att kunna eh, transportera människor eh, ut eh, på vägar som ingen visste fanns i princip. Och det var ju min första, tror jag, mitt första möte med den typen av, av miljöer. Eh, nu var ju inte det djupa tunnlar, men det var ändå sådana som ingen visste om existerade. Och jag hade då ansvar för att se till att får vi ett hot, händer det någonting, då är det jag som tar med mig personerna och kutar iväg och ser till att de kommer iväg och bort ifrån den här platsen så fort som möjligt genom de här olika vägarna under marken. Så att det som då var mitt uppdrag också var att se till att de här människorna som kommer känner en tillit och ett förtroende till mig och att jag talar om för dem så fort jag välkomnar dem till platsen att det är det här och det här och det här som gäller. Är det så att det händer någonting så är det mig som ni ska ta kontakt med och som ni ska se och så är det jag som kommer följa er ut på ett säkert sätt. Vi hade en incident eh, som krävde en typ av insats. Den var ju inte dramatisk, men det var ändå så där att vi hade gjort en bedömning eh, på intercomen att det var några som rörde sig på området som vi kände att det här kändes inte bra. Eh, som eventarrangör och som eh, även eh, funktionär på event och oavsett, höll på att säga oavsett ranking, men eller rang, men eh, framförallt då jag som är van att ha eh, helhetsansvar har ju ögonen överallt hela tiden. På allt och alla. Och framför allt när det är eh, människor som har hot mot sig, så naturligtvis så är det vidtagna åtgärder som behövs. Och eh, vi gjorde en bedömning av att vi behöver, vi behöver ta in den här personen till säkerhet, för den rörde sig just då fritt på området. Så att jag gick till den här personen som stod i en väldigt hetsk diskussion med någon, inte hetsk, men, men intensiv då. Och jag sa så här, hej, jag vill att du kommer med mig nu. Och ni vet, det finns inte utrymme för diskussion, jag kan inte säga så här, nej, det, det är inte, utan vi behöver, vi behöver, så vi ska, vi ska bege oss nu, så. Och tack och lov så hade jag ju en bra relation med den här personen hade hinna fått det redan under den dagen, förtroende och så, så att hon följde med mig väldigt snabbt. Hon förstod att okej, okay, nu, nu måste vi ta action på det här. Så att det gick ju bra och vi fick inte någon, någon följdpåverkan på det på något sätt. Men just det här att det krävs verkligen i de här situationerna att vara väldigt rak, väldigt tydlig, väldigt närvarande och veta precis vad det är som behöver göras, när det ska göras och hur det ska göras. Det är ju någonting som jag tror är väldigt inte känt eh, om man inte är i eventbranschen, så att säga, så är det det att, att, att eh, det är en del, sen finns det ju många fler delar till, till den rollen, men men just den här enorma närvaron och det otroligt genomtänkta arbeten för riskanalysen som behövs för just sådana här stora som små evenemang, beroende på vad det är för någonting man ska göra. Och eh, jag insåg det när jag började tänka på det här, att jag tänkte Oj gud jag har inte tänkt på det här på länge, men det, det var som att den energin kom in när jag började tänka på vad det var som vi genomgick förra veckan när vi hade vår eh, dust, eh, lite lätt sagt, då med vår, vården då. Det har varit många tidigare, men eh, det var den energin som kom, och jag kände att jag ville någonstans också berätta det här, för att jag tror att det är inte så många som förstår den delen av det yrket, att det är... Eh, det är en stor del av att kunna vara projektledare. Det är att förstå risker och göra riskbedömningar och att kunna eh, informera, kommunicera och agera på ett så effektivt sätt som möjligt. Både i förebyggande arbete men också i genomförandet och i efterarbetet. Så att jag förstår ju nu när jag ser tillbaka på hur jag agerade under förra veckan att just det, jag har faktiskt de här kunskaperna i ryggmärgen nu för tiden. Och det är många som kanske inte riktigt ser mig på det sättet därför att ja men Karin du är så glad och och, och så där, och inte att jag inte skulle vara kompetent på det jag gör, men, men jag tror det, det är ytterst få som kanske har fått se den sidan av mig när jag verkligen går in i genomförande-mode, och där jag är väldigt fokuserad och väldigt närvarande och tar, behöver ta beslut som kanske inte är så bekväma. Och vi hade som sagt det då förra veckan, och jag ska försöka ge en, en, en bild av det då. Och om vi säger så här, så har vi haft väldigt mycket, det vet ni, jag har ju berättat om det förut, att vi har haft sjukdom i familjen och att det har varit väldigt mycket med vården. Men jag har ju genom årens lopp också, i och med mitt uppvaknande, förstått mer och mer och mer hur den sjukhusmiljön är, varför den är som den är. Och vi kan väl bara ta ett exempel med till exempel när man går in i entrén på sjukhuset bara. Så ser man ju en stor staty av en eh, tallkottkörtel till exempel. Man ser det allseende ögat finns där uppe i taket tillsammans med lite andra symboler och the Freemason floor floor. mitt mittbena! Det är det första man ser när man kommer in i entrén. Så att eh, jag har ju börjat med, när jag ska göra mina visiter där, att jag kallar in, som jag brukar säga, det tunga artilleriets beskydd med Archangel Michael och hela hans entourage. Och jag ser i mitt sinne hur vi kommer in där och bara brassar på hela stället med högfrekvent ljus, alltså bara blåser genom korridoren. Och eh, jag försöker alltid se till att jag har ett självförtroende där jag går in och bara säger 'don't effing mess with me'. Därför att i de korridorerna rör sig alldeles för mycket entiteter som när sig på den ångesten som finns på sådana platser. <kör> Ursäkta. <kör> Naturligtvis kommer en sån grej när jag är så pass bestämd. Visst är det lite intressant? Mm. Och förra veckan var det ju ingen skillnad på det. Vi hade en familjemedlem som insjuknade som är redan multisjuk i flera olika sjukdomar och fick en infektion och den här influensan då som de tyckte var covid. Och vi vet ju vad vi tycker om de där PCR-testen, men skitsamma. Det var en infektion i alla fall och den här personen har en förmåga att när den får hög feber så slutar kroppen att fungera. Personen blir inte kontaktbar. Personen kan inte stå på sina ben, kan inte förflytta sin kropp. Så. Och det är andra funktioner som heller inte funkar. Så att det här har vi varit med om några gånger och det har blivit ambulansfärd flera gånger tidigare. Och I det här fallet så tänkte vi att nu ska vi gå händelserna i förväg och skaffa hjälp innan det blir för jävligt. Så att vi försökte då genom att, att få hjälp via 1177. Först på dagen få eh, råd om hur det var vi skulle hantera det här. Och eh, om vi kunde få komma till vårdcentral eh, och prata med läkare, om de kunde hjälpa till på något sätt för att hålla febern nere. Det var ju det som var det, egentligen det primära, men det kunde vi ju inte, så att vi bestämmer oss sen på kvällen att vi åker ner till akuten och eh, ber om hjälp där, um, vilket eh, visar sig vara det konstigaste jag någonsin har varit med om. Vi får ett rum ganska så snabbt ändå, um, Personen i fråga kan fortfarande stå och gå själv. Och eh, febern hålls nere med hjälp av febernedsättande, ish. Men det är fortfarande sådär så att det går väldigt upp och ner, svårberäkneligt sådär. Eh, men efter två och en halv timme kanske så kommer in en sjuksköterska, en manlig sjuksköterska och tar eh, några prover. Tar inte något PCR-test och tar inte något EKG och tar inte... Personen i fråga har hjärtproblem också då. Och det var några... Och inte urinvägsinfektionsprov. Men är där och tar några prover och går sen. Jag tar beslutet att jag åker och fixar mat och dryck för att det kan dröja ett tag det här på kvällen så att, jag, så att vi alla får mat och sådär. Det kan vara bra för en diabetiker också dessutom. Eh, inte jag då, men personen i fråga som är sjuk. Och eh, fixa det, Komma tillbaka, har fortfarande inte hänt ett smack. Eh, den här eh, personen som eh, var in och tog prover sa att ja, det kommer att dröja någon, någon timme innan vi kan få provsvaren då. Okej, okay, men det kanske dröjer ytterligare lite innan de får träffa läkare. Därför det är väldigt mycket här idag, säger personen i fråga. aha okej, okay, ja. Vi sitter där, fyra timmar går. Uh, ingen uh, kollar ens till oss. Alltså, det, det här är en människa som, som är multisjuk, uh, förvisso talbar just för tillfället och sådär, men... men uh, alltså, filt kanske man vill ha, eller vill man dricka vatten kanske man vill göra när man är på akuten, eller man kanske vill äta någonting, det är ingen som har frågat om det heller för den delen. Ingen ens kom och titta till oss. Jag går bort och så verkar det som att det är någon som kommer in direkt, alltså ny på skiftet och jag ställer frågan vad är det som händer liksom, varför är det ingen som, som kommer till oss? Och eh, eh, jag vill veta om, om, om provsvaren har kommit tillbaka och sådär. Han ja jag ska kolla, jag ska kolla. Går tillbaka, får ingen feedback ifrån den här personen som verkar vara rätt trevlig faktiskt, men får ingen feedback. Nej, okej, okay. och sen så väntar vi en liten stund till och så när det har gått fem timmar ungefär, kanske till och med lite längre, så är klockan halv elva på kvällen. Och eh, då, då börjar mitt tålamod ta slut. Jag går dit och så säger så här frågar jag då den här personen som faktiskt var och tog proverna då. Eh, har provsvaren kommit tillbaka? så jag. Ja, jo det har den. Eh, men det kommer fortfarande dröja kanske två timmar innan ni får träffa läkare. Och jag bara, två timmar. Ska vi sitta här med en person med feber, pågående infektion, vi vet inte vad det är, diabetes, hjärtsjuk och så vidare. Två timmar till, till klockan halv ett på natten tycker du att vi ska sitta här och vänta på, och ni har inte ens frågat om vi vill ha någon mat, om vi vill ha någon dryck, eh, ni har inte ens varit in och kollat till den här patienten under de här sex timmarna som vi snart har varit här. Och vi ska vänta två timmar till på läkarbesök. Um, alltså jag var så jävla förbannad va. Så att det, det var, ja. Och, och den här personen såg ut som att, ja, jo, nej, jag vet inte, liksom, jag vet inte vad jag ska säga eller sådär. Alltså, det var som att, nej vi kommer till det, min bedömning av det sen. Men i alla fall, så vi beslutade att vi åker hem. Och försöker sova lite grann, därför att febern hölls ju ändå nere. Uh, men att, att ligga där i två timmar, jag menar, det, jag sa det också, det är inte särskilt att det görs någon insats direkt för att personen i fråga ska må bättre här. <laughs> inte ens medan vi väntar. Det finns inte, inte tillstymmelse till engagemang eller att man bryr sig. Jag menar, även om det skulle vara så att de här personerna som satt då i den här, vad det nu är för något, eh, inte har beslutande rollen att kunna gå in och göra någon form av bedömning så kan man ju i alla fall bry sig någonting om de som är på, på plats. Man skulle ju kunna gå in och säga så här, ja, ah, eh, jag vet att det är jobbigt att vänta här, men jag vill kolla till hur ni mår, kan jag, kan jag hämta någon filt, eller någonting sådär? Det som var det jävliga var ju när vi kom dit, och så oh. Finns det inte någon stol man kan sitta på som i heller? Nej, nej, det var en pall som var så här jättelåg, utan ryggstöd dessutom. Eh, och då, för en äldre människa, att sätta sig på det är ju helt sinnes... Jag menar, jag kan sitta på golvet, I don't give a shit. Men, men det var ju såhär, jag gick ju och fixade det naturligtvis, eh, men det var ändå en sån där grej som man bara... Det, det är ingen som ens ställer frågan, så. Jag var så jävla arg. Ja, ursäkta svordomarna, men det, är en sån, det här är en sån video. Ja, eh, vi bestämde oss för att åka hem sent på kvällen och sova lite grann. Och den informationen vi fick där nere på vård, eller där då, var att ja, ni kan ringa till vårdcentralen imorgon och få en bedömning av de här provresultaten. Eh, för att det kan de se ifrån sitt håll. Så då tänker vi att okej, okay, då gör vi det. Så att... Eh, på morgonen därpå så ringer vi till vårdcentralen och så ställer vi frågan Ja, vi var nere på akuten igår, vi tog de här provarna och vi vill veta vad, vad de sa för någonting. Och då kommer det en sån här liten, ni vet, receptionist sådär, som bara Ja, det kan ju inte jag svara på utan då får man ju boka telefontid med och Det finns inte någon mer telefontid idag utan då får man ju återkomma en annan dag. Och vi var, det är akut, vi var på akuten igår, för att vi vill veta att det inte är en pågående infektion, eller en urinvägsinfektion, eller vad fasen det nu är, så att vi kan vara lite förebyggande här. Men det var, vi blev inte tagna, tagna på allvar där heller naturligtvis, och den här lilla... Ja, det är ju så genomtänkt, va? Att man sätter sådana här oerfarna människor i telefonsituationer, där de inte kan svara på frågor, och de får inte göra någonting. Det är så typiskt. Och, ja, så det var, det var den förmiddagen. Och min reflektion kring den här akuten situationen som vi hade kvällen innan, nu så här i efterhand, så, så var det ju en jätte, jättemärklig känsla där alltså. Jag, det jag känner nu är ju sådär som att var det NPCs som var där? Alltså, därför att jag hör, jag hörde ju dagen efter och även att det var en jättekonstig dag på det stället, att de, det var kaos, det var ingenting som, som var liksom, som det skulle och det var bara rörigt och eh, jättekonstigt. Och jag var så här, ja, de kanske har, ni vet, så här som i vissa filmer, NPCs Teams som kommer ut sådär, jag vet inte om de försätter de andra, de riktiga i någon form av hypnos eller någonting och sen så skickar de in ett gäng som är helt... Helt screwed alltså. Som inte har någon empati, som inte förstår någonting utan det är bara så här robotar. Så så kändes det. Den dagen, ska jag säga. Men i alla fall. Um, Sen gick det några timmar och så var det färdigt. Så eh, kunde vi inte få ner feben på personen i fråga och kroppen lägga av. Eh, vi kan inte kontakta personen och det är dags för ambulans. Jag ringde först 1177 för att ibland så går det faktiskt snabbare genom dem för att de beställer en ambulans och de är oftast på plats. Eh, de man får prata med, de är ifrån Gotland. Så. Eh, pratar man med 112 så, eller 112, så då, är de, då sitter de på fastlandet någonstans och eh, har dålig koll på lokalkännedom och på vägar och på sådär. Så att det har vi ju lärt oss att ibland så är det faktiskt fördelaktigt att ringa 1177. Men eh, det gick ju inte, för där blev vi ju placerad som nummer tre i kön. Ja, ja. Nej, så det sket jag i, så jag ringde 112 och förklarade situationen och hon var väldigt vettig, tack gode gud för att jag äntligen fick prata med en människa som faktiskt tog en på allvar efter ett dygn med olika instanser. Och hon sa att ja, nej, men vi, vi skickar en ambulans nu, så jag kan inte säga exakt när, när den kommer att dyka upp, men den är beställd och den, den kommer att komma. Och blir personen i fråga sämre under den här tiden som ni väntar så får du höra av dig. Och efter det så eh, hade den här personen ligga och vila en stund och, och började få tillbaka medvetandet och, och kunna svara på frågor och sådär i alla fall vi fick hem två stycken fantastiska ambulanskillar de var ju oh, så himla vettiga och jag kände ju till dem i princip så det gör man ju på Gotland att det blir sådär att man har lite pejl på, på dem och var jättetacksam, jag, fick, jag drog hela historien, hela sjukdomsbakgrunden, vad vi hade gått igenom senaste dygnet och jag sa vänligt men bestämt till dem att nu hör ni, ber jag er om att tala om för era kollegor på akuten att den här patienten, den väntar man inte med idag. Och då fattar de ju att okej, nej men det här, det är allvarligt så. Ehm. Självklart, sa de och sen så tog de med personen ner och jag kom efter och åkte och köpte mat och dryck därför att jag vet ju av erfarenhet att det får man inte på akuten. Så att det fixade jag, åkte ner och, och förberedde mig mentalt på att nu jävlar kommer jag behöva kriga igen. Med tanke på hur det var igår, så hur kommer det inte bli idag? Och nu så är personen i ännu sämre skick än vad den var igår. Um, och jag kommer dit. En stund senare, då hade ambulanskillarna åkt på nästa uppdrag. De åkte väldigt snabbt, men när jag kom in till rummet, så var det redan två stycken sköterskor som var igång och gjorde de här undersökningarna, så att jag var tack för det. Det har i alla fall satts i rullning på en gång, bra. Personen i fråga är kontaktbar och eh, man kan i alla fall ha någon form av konversation med personen. Um, och de här människorna som var eh, i rummet då var väldigt trevliga. Och jag kunde, jag kände ett förtroende för dem direkt faktiskt. De var, de var väldigt vettiga att prata med. Så att jag satte igång och dra historien en gång till. För nu tänkte jag att okej, okay, det här är de människorna som kommer att ta hand om oss under kvällen. Så att jag vill vara väldigt tydlig med vad det är vi kommer med för någonting. Och framförallt också vår upplevelse från gårdagen och att det accepterar jag inte. Och eh, Överlag den kvällen gick ju betydligt bättre. Och vi fick vård som... Eh, ändå, även om jag kan tycka att det... Alltså, det ska ju inte behöva ta fem timmar att få ett dropp och få komma till avdelning kan jag ju tycka. Men i det läget, för det var så pass akut. Men eh, skitsamma, det, det är det vi jobbar med här. Och eh, vi fick ju ringa på, på dem stup i kvarten för att eh, det är två besök som inte kan göras utan måste skötas i, i, i på britsen och det är sådana saker. Och det, det som jag la märke till där var ju att vi har ju som sagt tidigare erfarenheter också, där den här personen har ramlat ifrån britsen och slott sig väldigt blåslagen. Därför att personen har inte kunnat nått larmet eller har inte haft, alltså när man är så feberyr så kan man inte ta rätt beslut. Så att eh, det som jag kände där då när jag var så närvarande bredvid personen i fråga, att jag såg ju att okej, okay, jag behöver vara väldigt, väldigt uppmärksam därför att personen kommer att ta beslut som inte är genomtänkta och tro att den här klarar av att sitta upp liksom, men det gör den ju inte. Eh, och de har ju extremt dålig koll på sina patienter på akuten. Och jag menar, det kan gå en timme, en och en halv, alltså bara för att ta exemplet från gårdagen, eller dagen innan, så var ju hela, alltså det gick ju timtals, vi hade ju bara ett besök där, på sex timmar, som det var någon som kom in till oss. Uh, nu var det inte så den här gången, men det var ju också för att jag ringde på larmet hela tiden för att jag behövde ha hjälp för att jag behövde se till att att personen fick hjälp med det den behövde för nu kunde vi inte sköta de här uh, vanliga grejerna längre och personer kunde inte sitta upp, kan inte stå själv, kan inte sådär. Så att uh, då behövde vi ju ha hjälp, men det är ju extremt skrämmande att tänka på dem som då inte har anhöriga som kommer in och är väldigt sjuka och hur de blir lämnade där. Helt utan tillsyn. Och det är ju jävligt att veta som anhörig att det är så det går till. Och eh, jag förstår ju nu varför personer i fråga blev blåslagen och ramlade och, och så under den, den gången som det hände. Och läkaren kommer in och säger 'Jaha, här ligger du?' Du vet, och man känner bara så här, Ja? och <laughs> så hade jag lust att skälla ut den personen efter en åter, Men i alla fall. Uh, så Det är ju ett stort orosmoment också, som både anhörig och som uh, i, alltså patients är uh, att det är så det går till. Det, man, det finns inte rutiner som gör att man kan känna sig trygg när man är där. Uh, utan det är bara så att man får bara vänta på sin tur, uh, helt enkelt. Och det är ju oacceptabelt naturligtvis. Det är därför jag gör den här videon, därför att jag vill belysa det här problemet. Jag vill, det handlar inte om att jag vill få ut den i, i, så här viralt på något sätt, utan det handlar om att jag vill sätta ord på det som vi har varit med om och få ut det i eten. och bara få min röst hörd på någon form av energimässig nivå. Och eh, sen så går det ju kvällen här då. då. Uh, jag får i mat och dryck i den här personen, inte <laughs> Ingen som ställer frågan igen. Vill ni ha någonting att dricka? Vill ni ha någonting att äta? Det här är en person med diabetes för övrigt. Uh, ingen som har koll på det. Jag ställer frågan om det här med febernedsättande. Är det någonting som vi ska ge? Uh, alltså ska jag ta ansvar för det? Ska de ta ansvar för det? Ja, det är vi som tar ansvar för det. Okej. Okay. Yes. Uh, och uh, jag får ju dock påminna dem då att nu är det dags så att vi kan inte, vi kan inte låta det gå för länge därför att då går febern upp. Uh, och så. Sen har vi en till aspekt av det hela och det är ju det här med provtagning till exempel. Den här personen har då kvällen innan gått igenom provtagning och ser man på hur de tar prover så tar de ju ganska mycket blod av en person som kommer in på akuten. De fyller rör efter rör efter rör och sen så var det en ganska så tjock burk som de fyllde upp också. Och eh, jag har ju mina lärare, vet ni, som kollar på mig ofta, är ju Anthony William och det är han som resonerar mest med mig i hur extremt korrupt det är, hela, hela närings... Eh, kedjan och hur man icke behandlar människor i, med autoimmuna eh, problem och eh, sjukdomar. Och han har ju pratat i många år om den här vampyrismen som han säger, som handlar om att sjukvården, de dränerar människor, framförallt svaga människor på blod hela tiden och det är nya provtagningar och det är nya provtagningar om man tar rör efter rör och rör efter rör och eh, gör ingen insats för att på något sätt boosta upp det där igen. Och han säger ju också att ja, men ju mer blod du gör dig av med, desto mer ifrån ditt immunförsvar försvinner. Så att är du redan nedsatt och blir av och går på sådant här testar och där de ska ta diverse prover och provresultat ska tas fram som God knows ibland vad det är de faktiskt testar för någonting och vad det är de får fram för resultat och hur väl det stämmer. Så uh, är det någonting som verkligen ställer till mycket problem för nedsatta nersatt, personer. Och uh, så att jag satt ju där och jag såg det in front of my face igen hur de håller på att dränera den här människan som då eh, är väldigt eh, svag redan och behöver ha sitt immunförsvar. Jag blir förbannad på det naturligtvis. Ja, det är kul det här med att vara vaken hörni, Skitkulare. är Och sen eh, kommer läkaren, eh, tack gode gud så var det faktiskt en väldigt eh, vettig läkare den här gången, han var väldigt trevlig. Och, ja, det säger ju i så mycket. Men, men han resonerade klokt i alla fall. Och eh, tog beslutet att det blir dropp. Och så blir det eh, att personen får ligga kvar på en avdelning eh, under natten. Framförallt minst. Och att man gör inte fler insatser. Förrän det eventuellt är så att eh, sjukdomsförloppet försämras ytterligare. Så att jag, eh, jag fick ju då i samma veva dra hela historien en gång till om hur vi har haft det, vilken sjukdomsbakgrund det är, vilka olika hinder vi har stött på, hur för... hmm. felmedicinerad personen har blivit tidigare som har orsakat en massa olika saker som inte är bra. Sen så kom droppet. Och jag bestämde mig för att jag går och kollar på vad är det för någonting på det här droppet, vilket eh, visar sig vara olika mineraler och salter. Vilket naturligtvis, tack, bra, yes, fint. Och personen i fråga blir sen transporterad till den här avdelningen då. Och då sover personen i frågan i princip mest, eh, för att det har varit <ganska> en ganska tuff dag kan man säga. Och dygn överlag. Eh, så att eh, fick jag dra hela historien igen för de som kom och hämtade personen i fråga och sen så träffade jag ansvarig på avdelningen innan jag gick därifrån och berättade hela historien en gång till och eh, sa olika saker som de behöver veta och ha koll på och framförallt det här att eh, titta till personen i fråga hyfsat ofta av den anledningen att personen i frågan vet inte själv vad det är hur den ska ta sig till toaletten eller hur, att den inte kan sitta upp själv eller alltså ni vet sådär. Och eh, ja, efter den dagen så på onsdag, onsdag morgon vaknade jag och bara aj fan, jag har ont i halsen. Ja, <laughs> ha, nu var det dags, så vi var bara upp, i väg handla så mycket jag bara kunde på förmiddagen till både mig själv och anhöriga för att de kan inte riktigt ta sig själva till, till affären på det sättet och sen däckar vi resterande i influensa efter det. Och jag ska inte bli mer långrandig efter det, utan det är som det Just nu kan jag meddela att det är ändå det är på bättringsvägen och personen i fråga är hemma igen. Men vi har ju fortfarande våra utmaningar. Just nu handlar det om, om väldigt problem med minnet efter alla de här otroligt svåra grejerna som har varit under de senaste åren. Så att det blev sämre efter den här omgången då. Igen. Tyvärr. Så att vi, vi gör så gott vi kan. Men anledningen till varför jag någonstans ville dela det här, dels egen terapi för att verkligen få sätta ord på det här att bli lyssnad på i de här extremt konstiga situationerna som man kan hamna i. Men också att ge en bild för väldigt många som kanske inte riktigt sitter med de här akuta situationerna just nu. Eller för er som har gjort det och gör det. Vet att jag ser er, jag vet precis vad det är ni går igenom. Och det här med att kunna se den här typen av sammanhang, händelser på ett så multidimensionellt sätt som vi gör som ljusarbetare. Vi ser inte bara att iPhone, det var jobbigt att vi inte blev bemötta som vi, be som vi skulle, utan vi ser ju naturligtvis, ja, det här är ju planerat naturligtvis, att det ska försvåras, det ska vara jävligt, det ska vara så svårt som möjligt att få vård och eh, alla de här Sätten, rutinerna, finns det agendor bakom? I hur man behandlar människor och hur man inte behandlar människor? Att det, det finns inte, det, det är ju sånt som jag som eventarrangör som har haft hand om konferenser, eh, utställningar, haft hand om människor i så många olika sammanhang. Hur man inte kan gå in till en patient med diabetes och fråga ”vill du ha något att äta?” Vi var på akuten totalt 12 timmar under ett dygn. Alltså, det är en sån där grej som jag bara... Hur, hur funkar hjärnarna? Alltså, det är såhär... Jag, jag kan inte... Jag förstår att, att det är väldigt stressade situationer, men att det ändå finns så många fel, så många dubbelfel som görs av gemena man där. Det är helt ofattbart. Det är, och det är helt, alltså det finns liksom ingen, det finns ingen ursäkt heller. Eh, nu, det, de, det jag bad dem att göra, det som de kom och gjorde, det gjorde de bra. De bemötte mig och den här patienten på ett eh, värdigt och på ett respektfullt sätt och kunde svara på de frågorna som jag ställde, ish. Vissa. Jag i alla fall gjorde ett försök ärliga försök och det var ju... Det, jag begär inte mer. Men det här med hur man behandlar en patient på, i en akut situation. Två kvällar i rad. Hade jag inte varit där, vare sig första eller andra gången? God knows vad hade hänt! Alltså det, det går ju inte att ens föreställa, Och det är ju det, det är där som mitt engagemang också känns av i, i det här att tänkt om stackars människorna, förmodligen också i många fall äldre, som inte har anhöriga som kan följa med dem ner och se till att de får hj rätt hjälp, eller får hjälp överhuvudtaget. Rätt hjälp, det ska man ju kanske inte riktigt begära, men, men hjälp i alla fall! För minstone åtminstone ens ha någon som ser till dem någon gång! Alltså det är, ju, det är ju det som triggar mig mest. Men sen också det här Apropå det som, som vi ser som multidimensionellt också, att veta hur de här byggnaderna är. Jag ska inte säga att jag vet hur de är konstruerade, men jag menar bara det här att gå in i trän och se vad det är som skyltas med rent symboliskt sätt. Så förstår man, om man är lite påläst om situationen i fråga, att det här är inte en plats för välbefinnande, om man säger så. Så att bara den vetskapen att så fort, så fort jag behöver gå in i den typen av miljö så är det som att det är en krigarrustning som behöver gå på. Och jag förstår ju nu idag när jag har gått igenom det här och jag sitter och pratar med er om det här. Jag förstår ju varför jag har den bakgrunden jag har. För att jag ska kunna ta sådana här beslut, för att jag ska kunna vara i sådana här situationer. Och för att jag ska kunna var närvarande och eh, inte vara rädd i dem heller. Utan att vara orädd och att verkligen vara i, i den känslan av “don't effing mess with me”. Så. Därför att det är det som krävs. Det går inte att gå in och bara sitta tyst som en mus och bara tro att det här kommer gå bra och det kommer... Det, alltså det kanske är vissa som klarar av det och som, som har fina historier och det finns säkert sunshine stories också och det... Tack gode gud för det. Men tyvärr så tror jag att väldigt många av de här historierna, de hörs inte därför att det är inte någon som orkar stå upp för dem och prata om dem. Och det är... Jag kände det också att jag... Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra med den här historien, för jag kände att det här är så mycket ilska, så mycket frustration att behöva gå igenom det här, inte bara som anhörig, men också ur ett större perspektiv se att det är så här det för sig går. det är så här... Det är så här agendan ser ut. Alltså att skapa så mycket kaos som möjligt för att ingen ska kunna ta något ansvar och inte någon ska kunna veta vad det är de ska göra eller vad de... Eh, vad som förväntas av dem eller vad det nu kan vara för någonting. Alltså det är så genomtänkt att det ska gå åt fanders. Och det är så tragiskt att det är så många människor som ännu inte ser det, som lever mitt i det. Um, och det, det är också en aspekt som, som är så pass mycket frustration och uh, ja, allt, all of the above, för att kunna att se det och hur det genomsyrar hela vårdkedjan. För nu har jag ju berättat om vårdcentralsbemötande, jag har berättat om 1177, jag har berättat om 112 som förvisso var bra den här gången, tack och gud. Men jag menar, det är ju också det att vi har varit med om att det inte har varit bra också. Och just det här att de sitter ju någon helt annanstans också. De sitter inte på Gotland, de har inte lokalkännedom, de vet inte hur man ska tänka. Jag menar, det har ju hänt att, att det har behövts ambulans till en, en gata som, som inte alls är lika känd till exempel. Och hur ska man förklara det för någon som inte har någon aning om, om lokalkännedomen till exempel. Och det här är också genomtänkt. Det är inte bara att det ska sparas pengar, utan det är naturligtvis för att krångla till det så mycket som möjligt för att det ska bli svårt att få vård och för att få saker och ting att funka. Det är inte till för att det ska gå så smidigt som möjligt, för att det ska kunna gynna så många som möjligt och för att man ska kunna hjälpa så många som möjligt. Definitivt inte! Men hörni, nu tror jag att jag måste vara färdig och, och, och ta ett steg tillbaka men jag kände att jag behövde få ur mig det här, vilket ni nog förstår. Och eh, tack till er som har orkat lyssna på det här, för jag förstår att det har varit en väldigt... Det är ju inte världens roligaste energi i den här eh, historien naturligtvis. Men jag känner att det är viktigt att ta upp det, oavsett om det är 50 personer som lyssnar på det här eller om det är fler. Det, det spelar mig ingen roll, som sagt, utan det är för att jag, jag behöver få ut den här, den här historien i eten med min röst och tala om så här ser det ut. Det här är det vi har att jobba med. Och tack och lov så är det så att det finns fantastiska eldsjälar som finns in, inuti vårdapparaten också. Och tro mig, jag ser er och jag tycker att ni gör ett fantastiskt jobb, men ni har ett fruktansvärt motstånd att, att stå i, eh, inför. Att kunna göra sitt jobb på det här under, un, under de här förutsättningarna. Det är helt sanslöst och det här med hur förmodligen då kollegor kan vara så pass avtrubbade och vara så pass, alltså lost in space som de jag träffade under första kvällen är helt, alltså det, det går inte ens att föreställa sig. Så att ni som orkar vara på insidan, ni gör ett fantastiskt jobb. Ni ska ha all heder för det jobbet ni gör och jag är jättetacksam för att ni är där ni är och för att ni orkar. Och för er som har liknande historier och som kanske har ännu värre historier, för jag vet att de finns också, så jag ser er, jag hör er, jag vet att de finns och jag vet att ni finns. Det är extremt svårt att leva i det här samhället just nu. Och framför allt om man behöver ha någon form av vård överhuvudtaget. Så att hörni, nu ska jag ta kväll här, känner jag. Men tack för att ni har lyssnat. Vi hörs en annan gång, förhoppningsvis med ett betydligt trevligare samtalsämne. Hej på er!